Johan Umdunger från Salt och Kvarn. Du är med i marknadsjuryn och bedömer årets finalister till Matverk. Hur har dagen varit? Det har varit jättekul. Jag har haft paus några år, men nu är jag med igen. Och ja, det är ju något jag ser en stor skillnad, tycker jag. Jag tycker att det har varit mycket mer... Det fick mycket entusiasm fortfarande i produkterna, så att säga, men lite professionellare, intressantare, och också att man ser många av tidens trender i de här produkterna. Det är ju roligt att höra. Ja, ja, det tycker jag. Ja. Har du hittat några favoriter idag? Du behöver inte namnge dem naturligtvis. Nej, just det. Nej, men man ser flera trender. Man ser matsvinnstrenden, som jag väl själv inte tycker är så... kul sådär, eller liksom ur något gastronomiskt sätt så är den kanske inte så kul, men viktig, eftersom vi slänger så mycket mat. Det fanns flera sådana. Det fanns ju förstås också det här med proteinskiftet, med flera vegetariska alternativ som var spännande på olika sätt. Och sen förstås, som ju är en del av Matverk, så är det ju det här med det lokala perspektivet, som ju är väldigt viktigt för konsumenter idag, ursprunget och vad det kommer ifrån. Mm. Och det här var ju förpackat på lite olika sätt då, och så ska vi bedöma hur väl det skulle kunna säljas och marknadsföras. Lätt eller svårt? Att det är svårt, för att det handlar ju också lite om vilka ambitioner man har, de som har gjort de här, och var de vill in någonstans och så. Sen är det också svårt att om man har haft kontakt med dagligvaruhandeln mycket och de här stora, också på restaurangsidan, så är det ju alltid svårt att komma in där. Och speciellt om man har en enskild produkt sådär, så är det en väldig utmaning. Så då är det också svårt att bedöma potentialen, för det finns en stumpfaktor där också, skulle jag säga. Men det här kan bli en flygande start för någon eller några. Det kan det definitivt bli. Och de kanske redan har klarat made it på sina egna lokala marknader. Precis, så. Ja, men visst. Mm. Så nej, men jättekul att vara med i år. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.